Ätbar matförpackning av biomaterial för minskat matsvinn från Save Veggie och Lunds universitet. Idag har nästan all gurka som säljs i butik skyddsplast för att öka hållbarheten på gurkan. Men tänk om man kan skydda gurkan utan plast. I ett världsunikt projekt vill Save Veggie och Lunds universitet testa ett biobaserat ätbart alternativ till den vanliga skyddsplasten. Det nya materialet som består av en beläggningsvätska ska testas på gurka. Om det lyckas kan lösningen användas för annan frukt och grönt. Fördelarna är uppenbara. Frukt och grönt med längre hållbarhet, mindre matsvinn och minskat beroende av fossil plast.